Har den. Här är jag. Wow. Jag dödade en råtta. Stigen gick sönder när jag gick på den. Oh, många tv-apparater. Jo, vad kan man skjuta sönder då? Kan jag ta med mig en hem? Ja. En sån stor. Du får bära. En sån här, det hade varit lagom att ta hem. Vadå? Sorry. En sån här stor. Ja, sån här här. Wow. Vad gör du? Kan min ficklampa fungera eller? Make no mistake. We are being hunted. We are being. Men TV. Nu tror du att de är igång nu. Vad fan? Så är det. Jag vill säga spratt. Nu är det spratt eller gubbe. Nu ska jag ner hit, ej. Kom sig, kom sig. Jaha, nu då? Oh, han har varit. Jag vet inte. Det känns som att vi kommer bli attackerade. Möta något. Där kommer nog. Kan du ta över dem? Ja. Oh. Fan, det är ju typ som en zombie. Men, dö! Det roliga var det, direkt när jag tog Melee-attack, då dog han direkt. Han har en kofot, har han. Då är jag med. Komsi, komsi. Nu är det Gordon. Wow, här var du. Du dunnar nästan ner allt mitt liv. Asså? Wow. Jag hör mitt hjärta. Jaha, du behöver liv, kan man säga. Jag behöver sån energi, typ en viss. Jag behöver typ en viss kraft för att kunna ta över dem. Jag vet inte hur mycket. Wow, han gjorde en lite. Han skrämde mig inte riktigt, men han. Jaha, jag kan bara skjuta sönder en ruta och gå igenom. Han fick det lite spänd. Han bara reser sig framför sig med. Fast man kunde inte göra någonting med honom. Kökskniv. Du, här har du vapen. What? Typiskt filmer, vet alla rutor ska crashas. Wow, där var hon. Wow! Wow! Skynda! Det var nära. Jag visste inte, jag tänkte jag får backa, men kom på, jag kanske måste komma förbi med. Wow, det är det igen. Vänta, han tar mig. Men det var ingen sån. Ska du ta han med? Det här larmet är lite snabb. Åh, en hammare! Wow! Bakom, vänta! Åh, en skiftnyckel! Rank up. Eller ammo uppstår. Tror vi ska här. Men finns det något ställe där man.
Den killen har lite spasmer tycker jag. Jag dödade 2 stycken utav 3 när man låg ner. Mm. Ska döda en till, eller inte vad det är, man får en archimet här. Och då har vi en kropp. Ja, det är nice. Vad är det man får? Är det bara poäng man får eller? Jag sa 1000 poäng. Jo, men det är det enda eller? Jag vet inte. Wow! Här är en till, om du ska ha mer. Ja. Men... Nej, jag behöver inte. Det är, när de är döda så kommer upp typ... Så att jag får hålla mig vid liv eller något. Jaha. Copy, Oscar 72. Be advised, hostiles are likely to still be in the area. Jaha, det var en sån. Batteri? Nej, inte batteri. Jag tänker granaten. Vad ska vi nu då? Jag vet inte. Ja, här. Jaha. Eller? Var det här vi kom ifrån då? Det var det väl? Jag vet inte. Hej kanske den. Hit här. Finns det för roliga grejer här inne? Vad är det för operativsystem? Inget officiellt eller inget som finns ser det inte ut som. Nej, det ser helt fuckat ut. Sparka upp den. Oh, en Uzi. Den då. Nice. Okay. Så wow! Jag. Du slog mig. Aha. Jag vill inte veta vad de har haft för några konstiga seminarer här inne. Nej. Ljus och massa blod runt omkring. Jo. Brinner lite fint här. We've been compromised. Get us out of here. Hey, Captain. Oh. Nej, du gick på den. Whoa. Lul. Jaha. I would take care to keep them at a distance, brother. Brother. Det där pipande ljudet, vem är det som har det? Är det de som har bomber på sig? Eller? Nej, inte. Där står stilla. Är du som pipar? Mm. Jaha, du har bomber på dig. Nice, trevligt. Om jag skjuter dig nu så exploderar det. Får du inte skjuta mig då? Men vad ska vi nu då? Vänta. Nej, jo. Här ligger någonting. En mobil. Eller något, jag vet inte. Han hade en hammare på sig. Ska vi? Jag vet inte. Hit är den då. Eller nej, det var ingenting där. Här är en stege. Oh, wow! Det var hon. Asså. Wow! Han kan vi ta. Mycket liv. Det ser ut som du ramlar ner först. Aj. Bakom dig. Aj. Ah! Oh, någonstans där.